Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand to think about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Life for the party, but I'm dead inside. Kill my vibes, it was genocide. Hard to act like I've been alive. I'm trying to find where I identify. God morgon gott folk, välkommen till en ny video. Vi står här med Keck och Ben och vi ska göra Bens intro till hans kanal. Du ska vara med den idag. Jag ska vara med den. På riktigt då? Det ska bli fett nice. Ni vill kolla hans vlogg, det är typ, den kom upp idag också. Ja. Ja, så kolla så ni ser ni med det. Vi ska dra dit och göra liksom det dagliga intro. Och ni kommer typ såhär se lite såhär behind the scenes ut liksom. Så det är fett nice. Vi kommer se allt vi inte får se. Exakt, exakt. Så, fan. Alltså jag vaknade typ såhär 30 minuter sen, så därför mitt hår är såhär fett ruski. Men vi var ju såhär lite ruskis igår, så det är okej. Ska vi ta det? Ja, vi kör. Okej. Du vet vart du trycker rekord och sånt. Nej, fy fan vad kallt. Jag har pratat om det flera gånger. Minneskort kan inte identifiera data, står det. Va? Men när jag trycker på rekord så blir det sådär. Det blir så onödigt att gå hem och hämta minneskort. Vänta. Black. Okej, vi måste gå hem. Fuck! Lubba nu. Okej, han springer iväg nu. Vill ni veta hur han sover? Nu ska visa hur han sover här. Det här är sängen. Jag vaknar så här mitt i natt så här. Han ligger bredvid mig så här. Jag vaknar, han ligger så här. Och då, jag tror benen var i korshuvudet såhär. Det var legit som att jag hade somnat in. Ja, jag bara, är han död såhär? What the fuck såhär. Det är som när hon vaknade igen och så ligger du kvar och så. Och så var det en gång han sov såhär också, fett gulligt. Som en riktigt såhär, du vet, såhär film. Sagofilm. Löp! Bror, jag kör löp hela vägen. Ja, men då kör du sista biten också. Alltså sjukt äkta att han står och grillar i fucking januari. I min jävla hamburgervideo sa jag och min polare att det finns ingenting som heter grillsäsong. Fuck grillsäsong. Jag tycker att det är lite tråkigt när folk pratar om grillsäsong. Jag tror alla har en farsa liksom som säger ja, äntligen är det grillsäsong. Och då grillsäsong, man kan alltid grilla, så det finns inget jävla undantag. Jävla vad han lever upp till det, alltså det där är så jävla äkta, alltså det är bara rik. Det är säkert en Weber han grillar på också, för fan nice. Herre, jag tänkte bara, vi drar till Ica. Ja. Vi köper typ såhär, vi drar till Ica, du ska ha snus. Så bara köper vi korv också, så går vi dit och bara brush. Vi grillar, skitsamma, vi bara gör det. Vi bara går och slänger på dem. Nej, vi säger bara brush. Kung är du som grillar, vi vill också. Smart, ta med marshmallows och så. Ja, men någonting alltså. Kör. Okay, är du på, vi gör det efter. Vi gör det efter. Ja, kung är du, nice. Bam! God morgon och välkomna till en helt ny vlogg. Kolla vem jag vet. God morgon, vad händer? Jag tror att han har en bra nyhet att säga till er. Ja, så här, jag tycker att vi skulle kunna gymma tillsammans. Så varför inte när vi ändå liksom har börjat gymma? Exakt, ja. Så vi känner liksom, vi ska börja gymma tillsammans. Så idag är första dagen, vi kör. Ja, så vem är nästa offer? Vad gör Keku? Filmar. Och vad gör vi? Tränar! Oh, sköna, what the fuck, de tvingar mig att filma, vad ska jag göra då? All right, vi är utanför Ica, där har vi Ica. Grejen såhär, det var en grabb som var grillad där, när vi filmade där introt förut. Och vi kände så här, ja, sjukt äkta att han såg grillad i januari. Så vi kände så här, vi ska dra till Ica, köpa lite korvar, lite bröd. Och så ska vi dra dit och liksom fråga om vi får grilla dem där. Om vi inte får, då stryker vi bara hemma. Nej, exakt. Men det vore jävligt schysst om vi fick göra det. Så vi kollar om vi får. Det var nice, så häng med. Vänta, ska vi ta den här eller den? Ta en stor då, ta en stor då, vad fan. Det här, inte det här Dennis-korv. Det här. Alltså, köp. Ja, köp korv. Vi tar den här. Vi kör dem. Hur många är det? Det är ju ganska, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 6, 7, 8, det är direkt. Ja, men det är skitbra. Fan, nice. Exakt. Riktigt såhär goodiebag. Goodiebag, så verkligen så. Såja, värd investering nice. Va? Fett värt, hallå, det är korv, frukost, det är nice. Vi har handlat lite och gillar det där och det är ingen ute. Men vi går och kollar, alltså vad fan. Hallå, jag såg att ni grillar. Skulle bara, vi har köpt lite så här. Vi skulle bara vilja grilla lite, är det okej? Okay? It's okay? Yeah, it's okay. Sasiska, Belarus, Russian? Belarus. Hey, thank you. So it's Sasiska, yes? Yeah. Sasiska, yeah. Opa. What the fuck? Hey. Hey. Fett nice, det är jävligt. Någon får rädda mig, brorsan. Ja, jag räddar dig. Shoutout till folk som är så här schyssta liksom. Verkligen, som bara ställer upp det är inte många, det är 2% och det är en shoutout till er. Jävligt nice liksom, det är kul. En grej som jag känner lite så här, jag vet inte om ni har kollat så här mycket på mina grillvideos. Det här grillen, det är en landman. Det är en landman. Jag grillar en krabba på Weber. Ja, nej, det är korv liksom. Det är, fan, okej. Okay. Alltså, det finns undantag och det här är ett undantag. Men det är fan. Okej, okay, jag förstår att ni blir sikra på mig. Förlåt. Vi ska bjuda på korv. Korv. Vi grillar. Vart då? Här ute. Är du seriös? Ja. Kom nu, skynda innan du kommer få en stekt korv annars. Varför skulle jag inte komma tidigare för? Nej, för att vi vill överraska dig. Kom igen nu får du skynda. Ja, det är seriöst. Ta med 5 glas också från köket. Bra. Kom nu.
All right, korvarna de ligger på sin plats. Fan, väldigt snyggt. Hoppas det är symmetriskt. Luktar jävligt gott alltså. Ja, det är, man måste ju lägga dem snyggt. Vad har du gjort? Förstör inte deras landman. Det är det jag vill göra. Det är landman. Jag ska bara... Nej. Vad har du gjort? Det var ett exem. Det var lugnt. Nej, men... Hoppa, det där är Dennis korv. Ja, det är fan sant. Fan, vad taskiga ni är. Oj, hör du? Hey, hallå! Brush. Oh, jävlar. De har förstört alla korvar. Nej, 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 nej. De har förstört alla korvar. De har förstört alla. Det allt här är ju som varmast i mitten. Ja. Och det är de är tre som är fuckade. Okej. Okay. Men Dennis får brösta dem här, eller typ. Ja, exakt. Alltså kolla nu. Jag vet inte hur många korvar som blir brända. Ni kan skylla på mig, ni kan skylla på det är en landman. Alltså det var alltså helt, det hade aldrig hänt om det var en Weber. Det är alltså jag läser väl så här. Nej, alltså tack som fan vi får låna grillen och så vidare, men alltså fan. Hade varit en Weber då hade det varit 10-10. Nu är det så här. Du skyller ifrån dig på. Nej, vadå? Alltså det är seriöst. Alltså, ni som har Weber. Hade det haft hade det varit en Weber då hade det aldrig hänt. Det här är vår frukost. Med, vill jag bara säga också. Det är, vi har inte käkat någonting. Oh, frukost klockan. Ja, verkligen. Jävligt sent för att ha frukost. Ja, fan. Jävligt sent. Men det är nice. Det är nice. Ja, det är nice. Ja. Lite rostad lök också. Ja, verkligen. Vi kör first bite. First impression. Kan du lägga till mig också? Mm. Och blöt, du bara smattrar. Men det måste ju smattra. Kör first bite tillsammans då. Hör. Okay. Nej. Vi råkar skräpa ner deras tomt. Det är inte så snällt om vi får vara här. Vi skålar. Nej, skål. Bam. Arr. Oja. Oja. Arr. Like. Arr. Så jävla värt. Dennis! Ja, det skäms så mycket riktigt. Vad säger du? Men jag skulle gå och sätta händerna på toaletten. Uppe. Och sen kände jag bara att jag ville bajsa. Jag satt med och bajsade. Och då kom det in, ska jag säga styrfarsa. Ja. Ja, du är så bajsade. Nej. Jo. Men han var så skön efter att han pratade upp det för dig. Han var så här, det är lugnt. Men förr i tiden bajsade man tillsammans, det är ingen fara. Så. Och efter, du tog mig i hand, jag bara, jag ber ursäkt. Nu är vi polare, vi kan bajsa tillsammans. Nej! Så han vände sig fett skön. Nu är det klart. Var det gott? Var det. Men jag är fortfarande, jag är typ mer hungrig nu. Men det här var bra förrätt. Det var bra förrätt. Jag har tom mage. Och nu kommer man med, vi drar till mango sen eller? Vi ska till mango sen. Och vi ska göra en cool grej där sen. Ni kommer se, det kommer bli riktigt nice. Så vi sticker dit. All right, utanför Mangos. Heter det så? Ja, Mangos. Och vi var igår också. Det var inte så jättelänge sedan egentligen. Men vi ser in här nu. Dennis fick göra sin egna pizza igår. Och jag känner så här, jag älskar ju hamburgare. Ja, alltså ni som vet, ni vet. Och jag ska kolla för att jag gör min egna hamburgare. Om vi får det, vore det fett jävla nice. Så vi går in och kollar. Är det okej om jag kan göra min egna hamburgare? Ja, visst. Det funkar? Ja, det funkar. Ja, schysst. Okay. Tack så fan. Tack. Nice. Men vi går in. Det här är nästan snöre. Vänta här. All right. Nice. Vi ska göra en hamburgare. Så det blir nice. Åh, oh, vad fin du är. Tack. Åh, du ska få en mangoströja. Jag ska få en mangoströja. Wow, man. Dubbelbörja med kött. Dubbelkött. Ja, visst. Okej. Okay. Ja, jag kan börja med att tvätta händerna. Bara inte tvätta händerna. Inte? Du ska använda den här bara. Jaha, men du, jag gör det ändå. Ja. Jag tänkte köka här idag. Absolut, det är klart. Ni känner att jag är här idag, för jag är vikarien. Okej. En stor fet hamburgare. Två stora feta hamburgare. Vill du ha en specialare? Ja, vi har en specialare. Okej. Okay. Chefen! Ja. Två specialare, tack. Två. Yes, jag fixar det. All right, så då kör vi så här. Fan. De här köttet på först, eller? Ja. Köttet först? Nej, jag tar liken först. Jag ska. Jag fattar på. Okej. Och gör de stora med. Ja. Bröd. Bra det här. Ska jag ta fram den också, kanske? Stora. De här. Stora. Santa reprimandos! Åh, just det fan, det ska jag. Det här har jag aldrig gjort innan. Ja, det ska jag göra. Så, ja, just det. Mm. Du bara ligger in. Så. Vad duktig kille. Fan, duktig! Hur länge ska den där vara igång då? Ja, det här, du ska kolla på den om du har färg. Sen ska bli lite färg. Ja. Ja, nice. Men det går bra. Jag känner så här, vi har en... Jag har gjort det här innan liksom. Jag har inte gjort... Hamburger i ett sånt här riktigt kök, så här, jag vet inte riktigt, det känns lite så här spontant. Vi bara gick in och frågade om vi ska göra det, pommesen, vi kollar om morgon. De börjar få lite färg, men de är inte klara. Där är till osten. Jag gillar ju så här cheddarost, som heter så här Ica-osten, den är nice, yes. Ica-cheddarost. Men det här funkar också, det är... Han handlar fram det, antar att det är det man ska ha, så det är nog nice. Bröden, ja men de är bra, de är så här lagom varma. Sweet. Vad är det här för någonting? Vad är det? Ingen aning. Nej. Hur... Vänder de? Igen. Man ska inte snåla med dressingen, alltså det är så här, det är en viktig grej.
Det är samma som osten. Det luktar faktiskt riktigt gott. Och det, du vet, man brukar säga det är godare när man har gjort maten själv. Har ni inte sett någon så här lock man kan lägga på så osten så här smälts snabbt? Förstår du? Det smälter när du ligger på. Jaha, ska jag lägga den på den? Ja. Ja. Ja, okej. Så, och gröden den är varm. Mm. Nu ska jag lägga den här. Okej. Och nu är vi klar? Ja. Nu är vi klara, ja, men fan. Men vi går ut och tar smakprov. Tack så jättemycket. Tack, men. Ey, boysen har bordet idag igen. Så jävla, alltså, nice. Jag fattar inte, ja. Jävla 40. Jag vet. Åh, oh, du gjorde en dubbel. Jag kör en dubbel, kolla. Wow. Shit, det här är din egna alltså. Det är min egna. Det här ser saftig ut ju. Opa. Åh. Oh. Brushmanna, du vet, om vi ska gymma, du vet, jag måste också göra. Jag vet inte vad den här början ska heta, men den är jävligt stor del för att jag... Jag frågade mig om jag fick en dubbel, jag tror han bara, ja, fan stor han bara, okej, kör. Det smakar som en riktigt så här fet, god, klassisk, Sibylla hamburgare. Och jag har gjort den själv, jag känner så här, det är mycket kärlek i början känner jag. Det är inte så här flott, det är lite kladdigt, men så ska det vara. Det ska vara så när vi äter en hamburgare. Nu ska jag äta ut den här, så... Så är vi snart. Ha det bra. Ha det bra. What's up, what's up? Nej, men nu har jag faktiskt suttit och chillat här typ, jag vet inte, kanske typ så en och en halv timme. Folk är trötta, jag är trött, Kek är trött. Du har men... tagit PVO? Jag har tagit PVO nu. Fan vad nice. Jag brukar aldrig ta PVO, men Ben kom med någon så här liten steroidpåse med typ så här 10 olika tabletter. Okej, nej, det var inte steroid. Det, vad fan var det? Hemstack heter det. Nej, men va, alltså, vad var det för, vad gör de? Det var en koffeintablett. Nej, men alltså det är PVO i tablettform. Okej, ja men det var inte, ja visst, nice. Så jag tar ju det och det kickar in efter så här 40 minuter. Det har gått upp så här kanske en kvart, 20 minuter nu typ. Mm. Så vi ska dra till gymmet nu och sen ska vi pumpa. Vi får se vad vi kör på gymmet, men fan vad nice. Ja men. Vi drar nu. Ja men. Let's go. Tjena. Kommer ni nyss? Ja, vi får. Alltså vi måste köra snabbast nu bara så att vi hinner. Jag stänger om 7 minuter. Ja, 7 minuter. Vi bara kör. Klockan är... Ja, de stänger om. De stänger om 7 minuter stänger gymmet och vi kommer dit nu. Stänger klockan 6 på lördagar. Vi hade glömt det. Så vi får lite pump nu. Lite supersätt. Så let's go. Bra, kom igen, push! Kom igen! Nice, jag känner såhär, det kommer bli ett bra gympass. Det där blir till bästa gympasset med Snabbaste pärna. Gympasset. Kör ännu tyngre nu. Oh. Usch till brösten då förresten. Jag kör ett så till, sen rycker man den här. Jag känner såhär, jag bara får lite pump alltså. Legit alltså. Ta. Nu. Ja, ta den bara. Dra den här. Nej. Ska vi göra på något sån här? Vänta. Här, ligg på bänken och kör en ting också. Så här, jag ska stå bakom där. Ska jag köra? Ta på någon hantel och kör. Bara hantel press. Okej. Så där. Jag vill lägga armjävlar du har. Ja, nu kör vi. Kom igen. 28. Så är jag. Push. Men skojar du med mig? Okej, kommentera på videon. Vem av oss är störst at the moment? Ja, det är du såklart. Vad tror du? Det är stor skillnad. Eller hur? Ja. Men det är nice. Pusha trisen. Så jag. Vi ska köra trisen också så vi... Jag måste falla också. Åh, magen. Den där är asnice. Sen att den här pivon var ganska onödigt. Ja. Bra där. Är det snabbaste passet hittills? Det blir nog absolut cablefice som är din om. Kör. Okej. Här. Uppifrån eller? Uppifrån. Högt upp. Ta vikt. Ta 12. Tavlan är här ganska strong alltså. Ja men det är det. Alltså, motståndet alltså. Ja. Okej, det är fan bra. Nice. Kom igen, pressa.
Det är som en ryss i håret alltså. Så är, kom igen, pusha, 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 pusha nu, kom igen nu. Så är jag. Din tur. Jag kommer inte ta det. 10, 10. 10 då. Pappa. Fan, nu köper du radning alltså. Ja, jag känner pump alltså. Jag med. Alltså, legit. Ja. Såja. Längst ner. Ja, men då ska jag typ såhär. 7 eller 5 minuter. Kör 5. Kör 5, 5. Ja. Såja. Hallå, jag har stängt 5 minuter sedan. Oj! Okay. Ja, ja. Det är en fett bra pass. Jävla pass alltså. Ja, som ni hörde, gymmet har sänkt för 5 minuter sedan. Så nu måste vi jalla ner. Lite pump fick man ändå, så fan. Får en like mig ändå, eller? Till en like. Det är klart, ja. Fan, det är klart. Alltid en like. Du gjorde det bästa som finns. Ja, det är klart. Så fan, nu drar vi ut och... Vad jag vet, kanske fortsätter ute. Alltså grejen såhär, vi är fortfarande pump, vi känner, vi är fortfarande såhär, vi tog ju såhär koffeintabletter, liksom PVO. Vi måste ju göra slut med liksom själva energin vi har. Så vi är på väg högst upp nu här, i parkeringshus, sen ska vi fortsätter passet liksom utomhus. Varför inte, vad fan, fuck säsongen liksom, vad kan det, kallt, vem bryr sig, vi blir varma när vi gymmar, kom nu. Kör här. Så var jag bra. Och vi duktig du är, Sampe. Bam. Det är inte, kom igen. Ta över det. Snyggt. Nästa, jag känner så här, man lutar sig lite. Typ sån här, då kommer lite triceps också. All right. Så. Man kör lite inåt med armbågarna. Exakt. Så himmar, det är så himmar. No excuses, verkligen. Exakt. Vi kunde bara logit hem och bara löka istället. Ja, bara men fuck det här, de stänger, vi går hit imorgon. Nej. Nej. Exakt. Vad fan, whatever it takes. Jag trötte min arm för jag håller i kameran. Det här är mitt pass. Oh. Känner du? Bra som det är fan bra pass. Men vi får dra ett riktigt pass någon gång. Alltså, ja. Nu i veckan, nästa vecka. Det är klart. Men jag känner så här, vi gjorde den bästa situationen. Vi alltså jag pump, alltså eller pump. Och det behövs ibland. Det här är bättre än ingenting alls. Exakt. Så är det. Exakt. Så som klaga, vad fan ska vi göra i annars liksom? Det här är bra. Det är nice. Jag är nöjd. Alltså jag är nöjd med liksom och, med tanke på tiden och så vidare. Så fan, vad gör vi nu då? Vi kollar vad som händer. Hej. Bam, rock och folk, nu är jag hemma och jag sitter och redigerar videon. Klockan är faktiskt 03:52 på natten. Jag sitter och editar den här vloggen. Och ja, men det är, jag är ju faktiskt klar med vloggen. Jag sitter här ganska länge. Så den är fet. Så jag tänkte dra lite outro här och bara, ja men typ såhär, bara nice liksom. Så glöm inte att lämna like på videon om du diggar videon. Glöm inte att subscriba, liksom prenumerera och kommentera liksom. Vem ni tror, vem vinner liksom? Är det jag eller Ben? Alltså vi får se hur vi kommer göra den här utmaningen sen. Men i slutet av sommaren, då jävlar ska vi köra. Och fan nice, det är kul. Så glöm inte att följa mig på Instagram också, SampeV2. Och om ni vill se lite andra footage liksom från videon, då kan ni kolla Bens vlogg också, jag kan väl länka den i beskrivningen, för han filmade liksom samma dag och vi filmade andra grejer på hans kanal också, den är riktigt fet, så glöm att checka in hans video också, och ja, ni får det så jävla bra, så hörs vi i nästa video. Peace motherfucking out.